För dig som söker en robust riktantenn som fungerar i alla väder, då kan jag varmt rekommendera Comant Y-serien. Häng med, ska jag berätta mer. Comant Y-serien är en robust glasfiberförstärkt antenn. Och just den här antennen, den har då en direktor och ett antennelement. Och direktorn kallas det här elementet som riktar signalen åt en riktning. Den här jagantennen är utformad i glasfiberförstärkt plast. Den är IP67-klassad och en riktigt tålig antenn. Tack vare att antennen då är ingjuten i plast och de aktiva elementen inte är av metall, så kan den här antennen klara sig även om man har till exempel is, regnvatten och liknande på utsidan av antennen. Har man en antenn som är utformad helt i metall, då har man problem med att isbeläggning och sånt påverkar antennens karaktäristik. Den antennen klarar is och andra påfrestningar. Den har ett väl tilltaget fäste för att klara höga vindpåfrestningar. Och det här fästet är utformat i aluminium. Och sen så finns det då rostfria klammer som gör att man kan montera antennen på det sättet. Antennen, den monteras så här. Och vill man ha en ytterligare riktverkan, så kan man antingen köpa en antenn som har flera stycken spröt, alltså flera direktorer. Och det finns en som heter Y+, Y++ och så vidare. Mer info om det ser du på vår hemsida. Sen kan man också använda sig av en teknik som kallas för stackning. Stackning går i principen ut på att man sätter två stycken antenner på det här sättet, monterade på samma stolpe. Fördelen med den tekniken är att du kan bygga ut din antennanläggning successivt. Du behöver inte göra dig av med den första antennen om du behöver ha en kraftigare, utan du kan helt enkelt låta de här komplettera varandra. Och sen så finns det också möjligheten att till exempel styra så att en del av riktningen går dit och en går dit. Och de här antennerna kan samverka helt enkelt. Så ett modulärt system, och tack vare att de faktiskt är väldigt kompakta och lätta, så är det möjligt att installera de här även i antennmaster och liknande utan att ta in en skylift. Och de här antennerna, de har då olika storlek beroende på vilket frekvensområde de används för. En antenn för ett lägre frekvensband, den har ett längre antennspröt, och en antenn som den här för 900 MHz-bandet, den har avsevärt kortare antennspröt. Antennerna, de går att få med både en Niklas-kontakt, en N-kontakt och med TNC-kontakt. För mer information om Comant Y-serien, besök vår hemsida www.induo.com. Tack för att du lyssnade.